God morgon och välkomna till min första vlogg på min YouTube-kanal. Idag ska ni få hänga med på en dag på jobbet liksom. Det är ju riktigt nice. Ja, så nu har jag precis vaknat. Jag börjar 12 idag liksom. Men det är nice. Det är riktigt nice. Jag är nyduschad, vilket är riktigt skönt. Det var riktigt skönt faktiskt. Och duscha. Det kände att det var någonting bra jag gjorde. Det är alltid skönt med en dusch innan. Innan jobbet liksom. Det är riktigt gött. Så att nu är vi här. Sen är det dags för jobb. Snart då. Det går nog bra. Ja. Kom in här i köket då. Ska ni få se här då. Yes. Tar vi lite smör. Lite yoghurt. Det är gott. Some cheese. Riktigt bra grejer. Perfekt. Då ska vi se här då. Ja. Lite mackor. Rågkaka, det är bra grejer. Det gillar jag. Det är fina grejer. Så vi ser om vi hittar annat också. Det kan ju finnas grejer också. Ja, jag tror att vi tar en sån här också. Lite lantbröd. Jävla bra. Soft. Riktigt nice. Så att vi börjar väl att göra lite frullor då. Så häng på. Två mackor. Det är fina grejer. Det är riktigt fint. Det är riktigt fina grejer.
Ja, men det går bra här att göra lite frukost. Man är ju lite seg i huvudet. Sånt i livet. Det är ju så. We've been on this road to a place that one day we'll know. Adventure to the other side. Precis käka frukost då. Det gick bra. Det var gott och sådär. Morgonfrisyr liksom. Det är fan bra grejer alltså. Men nu ska jag borsta tänderna. Liksom jag har ganska många grejer där. Det är hel del. Men det tar tid att borsta tänderna nu när jag har tandställning. Så att ja. Då tar det längre tid att borsta tänderna. Men det går bra. Så att ja. Ni kan ju få se liksom lite grejer. Vad jag använder och sådär. Så att vi hörs. I wanna love you and treat you right. I wanna love you every day and every night. We'll be together with the roof right over our head. We'll share the shelter of my single bed. We'll share the same room, yeah. We'll just provide a bread. Is this love? Is this love? Is this love? Is this love that I'm feeling? Is this love, is this love, is this love, is this love that I'm feeling? I wanna know, wanna know, wanna know now. I wanna love you. Love and peace.
lunch som blir här. Lite pancakes, fan. Fan, det är så ofta grejer, alltså. Lite pancakes. Det funkar ju bra. Man kör lite pannkakor till lite lunch. Det funkar ju, tycker jag. Det är ju inget snack om det. Så att vi tar lite pannkakor. Yes, ska vi bara stänga här också. Okej. Pannkakor, det är bra grejer. Det funkar. Ska vi bara en tallrik till det också? Så vi tar liten. Vi tar liten. Eller om vi tar en stor. Jag tror vi tar. Vi tar en stor. En stor tallrik. Det tycker jag blir bra. Ska vi bara ha lite pannkakor också? Vi kör tre pannkakor. Säger jag bara. Fan vad gott, alltså. Pannkakor med sylt och grädde. Hur låter det liksom? Det är så här klockrent, alltså. Riktigt soft. Ja, fan, jag är lite förkyld idag. Fan, det är inte så kul. Ska vi se om vi har något sylt? Det har vi. Vi har jordgubbssylt liksom. Det är soft. Har vi någon grädde då? Det har vi. Vi har grädde. Gott, alltså. Det ska bli gott. Det är riktigt gott med det där. Nej, fan, det är nice. Det är nice. Men vi kör fan tre pannkakor, tycker jag. Tre, det blir bra. Kör på 1,30. Det blir jävligt bra, tycker jag. Då är det bara vänta då. Tiden. 1,30 liksom. Det är inte så lång tid. Det funkar, tycker jag. Det blir nog bra här, alltså. Ja. Så att det är bara att käka liksom. Sen ska jag klippa på mig och sådär. Sen är det bara rakt i vägen ut dit också. Och gå ut i vädret. Nej. Fan, kolla vädret, alltså. Det är fan snövigt och grejer. Åh. Jag gillar mig inte. Hur ser jag när maten klar? 42 sekunder. Jag får äta pannkakor. Sylt och grädde. Yes. Hörs. Nu är pannkakorna klara. Titta på det här, alltså. Fan vad gott, alltså. Ska vi bara ha lite sylt. Lite grädde också. Så kommer det bli kanoners. Du bara stänga luckan. Trycka på knappen där. Så blir det bra. Stör då. Kör lite
Lite sylt så. Gott fan, alltså. Kolla hur mycket sylt man tar. Och sen. Lite grädde på det också. Det blir kanoners. Ska vi bara in med grejerna igen. Sådär då. Det är dags för att äta. Det blir gott. Säger bara. Ha det bra nu. Sorry if it's hard to catch my vibe. I need a lover to trust, tell me you're on my side. Are you down for the ride? It's not easy for someone to catch my eye. But I've been waiting for you for my whole damn life, my whole lifetime. Don't be afraid to tell me if you ain't with it. I see your focus, yeah, you're so independent. It's hard for me to open up, I'll admit it. You got some shit to say and I'm here to listen. So baby, tell me where your love lies. Waste a day and spend the night underneath the sunrise. Show me where your love lies. Tjena vloggen, var man tillbaka då? Nu är jag på väg till jobbet. Ska gå lite. På väg till jobbet. Det är gött. Det är nice. Det är roligt det här med vlogging. Jag är på väg nu i alla fall. Det är skönt. Jag lyssnar på musik. Det är fan avkoppling, känner jag. Det är fan kallt. Det är sånt man får leva med. Jag ska dit hela den där vägen. Jävla där. Men vi hörs när jag närmar mig. Hej! Tjena. Nu är jag på jobbet då. Nu ska ni få hänga med på en dag här på jobbet. Ni ska få se till exempel hur jag diskar. Hur jag är pommes. Ja, det gör jag liksom. Det är lättaste. Så, häng med. Ska jag visa er hur man gör lite pommes? Gå på mig igen. Vänta nu. Ser du här? Fina grejer. Då kommer man här. Och sen trycker man på pommes. Hej hej! Välkomna till min vlogg.
Du får nog följa med när jag jobbar. Jag jobbar på Sibylla, mammas. Det är fina grejer alltså. Jag har jobbat länge här. Jag har jobbat i 7,5 månader. Det är länge. Jag är nöjd att jag skaffar det jobbet. Det är jättetrevligt. Allt och så sek nu, det är inget folk. Och det är dåligt väder ute. Det är inget bra. Men ja. Flyter i alla fall på. Nej, det är bara arbetskollegor. Hon vill inte synas. Ja, men ja. Här har vi lite grejer. Lite brickor. Mosmaskin. Som vi gör ibland. Det funkar. Diskmaskin här. Där tar vi disken. Det är bra. Ja. Kolla, jag har en egen. Där står Kevin liksom. Då känner man sig riktigt bra. När man får veta det är sånt också. Ja, vi har allt möjligt här i köket. Det finns ja, en hel del grejer. Här kan ni få se här då. Här har vi omklädningsrummet då. Här är mitt skåp. Lite grejer där. Massa saker. Ja, så här byter man om. När man vill. Eller när man kommer till jobbet. Det började idag vid 12. Så att jag var hemma och försökte lunch liksom. Vilket ni inte fick se. Vilket var tråkigt. Men jag kände att jag ville börja blogga nu liksom. Så att ja. När jag slutar 9:30 då. Det går bra. Fast det är segt nu. Ja. Nej. Men. Sen här har vi lite. Här kan man se schemat och allt möjligt. Ni ser här. Schema. Där har vi schemat. Ja. Det är inte direkt något bra. Men ja. Så att ja. Det är nice. Och här har vi kyl liksom. Ser här inne. Lite grejer och sånt där. Det är bra. Om man känner för det. Sen har vi en stor frys också. Här inne. Lite frysvaror. Det är jävligt kallt inne. Men det funkar. Det är nöjd i alla fall. Åh, oh, nytt det här med vloggar. Sådär. Liksom det är rätt så mycket disk nu också. Fan det är. On your ways from way back way, you know that I don't play. Streets not safe, but I never run away, even when I'm away. OT, OT, it's never much love when we go OT. I pray to make it back in one piece. I pray, that's why I need a one dance. A lot of Hennessy in my hand. One last time before I go, higher powers taking a hold on me. I need a one dance. A lot of Hennessy in my hand. One last time before I go. Higher powers taking a hold on me. Baby, on me. On me. Yeah. Strength.
fucking guidance. All that I'm wishing for my friends. Nobody makes it from my ends. I had to bust up the silence. Tell me you're gonna stick by me. Soon as you see the text, reply me. I don't wanna waste time fighting. We got no time and that's why I need no one dance. A lot of Hennessy in my hand. One last time before I go. Higher powers taking a hold on me. I need no one dance. A lot of Hennessy in my hand. One last time before I go. Higher powers taking a hold on me. I'm tryna see it moving for the road though. Caption the moment like it's a photo. Your body stand up. Girl, hon har sett lite hur jag diskar och sånt där. Nu håller jag på dricker Ramlösa. Det är fina grejer. Det är riktigt gott. Fan det. Så att, ja. Det är nice där med vlogging alltså. Sedan verkar vi. We were staying in Paris. To get away from your parents. And I thought, wow, if I could take this in a shot right now. I don't think that we could work this out. Out on a terrace. I don't know if it's fair, but I thought, how could I let you fall by yourself? Well, I'm wasted with someone else. If we go down, then we go down together. They'll say you could do anything. They'll say that I was clever. If we go down, let's show them we are better. Let's show them we are better. We're staying in Paris. Pictures of yourself on the internet, out on the terrace. We're breathing the air of this small town on our own, cutting grass with the thrill of it. Getting drunk on the past we were living in. If we go down, then we go down together. They'll say you could do anything. They'll say that I was clever. If we go down, then we go down together. We'll get away with everything. Let's show them.
var det färdigt. Jag har gjort alla gurkor där. Får tacka för mig. Tja. Ja, då ska vi göra hamburgdressing nu. Det är bra. Det är gött här med. Bra med det alltså. Där har vi hamburgdressing. Ja, så att får se hur det blir. Det blir bra. Ha det bra. Sorry if it's hard to catch my vibe. I need a lover to trust, tell me you're on my side. Are you down for the ride? It's not easy for someone to catch my eye. But I've been waiting for you for my whole damn life, my whole lifetime. Don't be afraid to tell me if you ain't with it. I see your focus, yeah, you're so independent. It's hard for me to open up, I'll admit it. You got some shit to say and I'm here to listen. So baby, tell me where your love lies. Waste a day and spend the night underneath the sunrise. Show me where your love lies. Så, mat, gott. Då får jag tacka för att ni har kollat på den här vloggen. Hoppas ni gillade den. Följ med en dag på jobbet liksom. Glöm inte att prenumerera, dela, gilla klippet. Så hörs vi i nästa vlogg. Ha en riktigt bra dag. Hej! We were staying in Paris to get away from your parents. And I thought, wow, if I could take this in a shot right now, I don't think that we could work this out. Out on a terrace, I don't know if it's fair, but I thought, how could I let you fall by yourself? Well, I'm wasted for someone else. If we go down, then if we go down together, they'll say you could do anything. They'll say that I was clever. Let's show them we are better. Let's show them we are better. We're staying in Paris.